Ska vi titta på 11. För vilket värde på talet A har ekvationen, ska vi skriva här, x upphöjt till 2. Subtraherar vi 10x och därmed A är lika med 0. Rötterna, x är lika med 3 och x är lika med 7. Det är den som vi vill. Ska vi titta? Vi ska titta först när x är lika med 3. Så har vi 3 upphöjt till 2. Vi börjar med x är lika med 3. Subtraherar med 10 multiplicerar med 3. Och därmed A är lika med 0. Det var den 0 där, det är inte B. Så har vi 9 subtraherar med 30. Och därmed A är lika med 0. Så har vi negativ 21. Och därmed A är lika med 0. Och därmed 21 till båda led. Så har vi, den här är 0. Så A är lika med 21. Ska vi prova också när x är 7. Om vi får exakt samma, då är det A är lika med 21. Så har vi 7 upphöjt till 2. Så tar vi 10. Så har vi 7. Och därmed A är lika med 0. Så har vi 49. Så tar vi med 70. Och därmed A är lika med 0. Är det också 21? Negativ 21, hoppas jag. Ja, och därmed A är lika med 0. Så tar vi båda där med 21 som vi har gjort innan. Så har vi, den här är 0. Så A är lika med 21. Det måste vara det. A är lika med 21.